Första arkivet närmar vi oss och nu ska det handla om någonting så fint som relationer. Jag vill ha någon att älska och hålla i hand. Någon som alltid ro båten i land. Någon som delar min glädje och sorg varenda dag. Just en karl vill jag ha. Just en karl vill jag ha. Den ser man inte ofta nu för tiden. Siv Inge Svensson, någon att älska, någon att hålla i hand. Oj, var detta.